rotat sig mera på högerbacksplatsen. Spelar in till Josef Chipsa. Och kanske på eget avslut. Chipsa. Dormas missar passningen. Det gör Chipsa också, men kan ha tur i andra. Bara den som har bollen som är vad heter det, ligger fel så att säga. Det är rörelse. Kommer in i mitten och lite tumult och det är läget och sen släpper. Riktigt bra chans här utav Chipsa. Det är Chipsa igen som hamnar på rätt ställe här i andra vågen. Ja, undvikit markering två gånger där nu på de hörnorna och fått bra skott och skottläge. Jo. Och Chipsa. Javo är lite i backlinjen, den backlinjen som har startat varenda match. De fem spelarna längst bak har spelat varje minut. Det är Hugosson, Bernhardsson som ska sköta upp spelen här från högerkanten. Ja, i brasilianen. Absolut, väldigt bra försvarsarbete. Len får ju vandra upp med bollen här som han vill i stort sett. Så att den är press på bollhållen. Hedlund, en ny bra brytning. Papupa. Och Chipsa. Papupa. Får inte till inlägget. Chipsa istället. Skottlägg. Truppmässigt för båda de här lagen med offensiva spelare. Gävle har legat i allsvenskan tre år. Och kommer Chipsa ner och möter. Boll in mot Lanto. Och Chipsa fyller på. Och det är inte helt ofarligt. Och de andra bollarna. Vi ser här, han är gång på gång är han först på varenda andra boll. Det är gammal nu. Sekonger för tredje säsongen, guys. Bernhardsson satt under press lite grann av Wanderson, men de löser det ändå. Chipsa får frispark. Chipsa. Det är väl ett plustecken för Kenneth. Chipsa. Bra passning. Hållmål på 44 matcher. Match på gång i anfallsvåg här och så kan Gävle bara fortsätta så här så tror jag att det kommer trilla in. Jag gillar mittbacksparet Hedlund och Wikström här som har gjort det jättebra i matchen. Chipsa. Chipsa kan komma till skott. Ja, får en frispark i alla fall. Boxlin. Det tar in den till Chipsa. Som fortsätter ut till Chipsa är där på andra bollarna som vanligt och tar de flesta.